Hej och välkommen tillbaka. Det är Nico Agrem igen. Vi ska gå igenom undergradsfunktioner. Vill ni ha utförlig genomgångar av undergradsfunktioner så gå tillbaka till min genomgång i 2b eller 2c eller 2a. Det beror på vad du läste. Då gick jag igenom allting, men jag ska repetera lite här. Allmän undergradsfunktion ser ut så här. F av x är lika med ax upphöjt till 2, addera med bx, addera med c. Där a får inte vara 0. Så a får vara negativ och positiv men inte 0. Det är bara den som är viktigast att ni måste kunna. När a är större än 0, det ser ut så här, är lite glad, och a är mindre än 0, så lite ledsen. Så den som är viktigt är att när ni har a är större än 0 så har ni minsta värde, när a är mindre än 0, ni har ni högsta värde. Och så är det en bok att ni har minimipunkt och maximipunkt, och den som jag har missat. Minimipunkt när a är större än 0, det vill säga positiv, och ledsen när det är negativ så har ni maximipunkt. Och den som jag skulle gå igenom också är som heter symmetri, eller parabel till och med. Jag ska kolla kanske om jag kan ta fram den här då. Jag har här är min, som ni ser här nu, a är lika med 0, det vill säga jag har ingen undergrads. Det skulle se ut så här, antingen så här eller så här. Jag har ingen undergrads just nu, men om jag tar så här nu då, så ser ni att jag har undergradsfunktion. Och det är minimipunkt som jag har just nu. Och det är parabel, betyder att jag har alla punkter här i mitten är lika lång från båda. Så. Det finns naturligtvis djupare att förklara på den, men jag ska inte gå igenom på det just nu om man pratar om direktrix och fokus och sådana. Jag ska inte gå igenom på den, men det är så viktigt ni måste kunna förstå är att den här punkten är det vår vertex som heter det, minimipunkten, eller om det är negativ, maximipunkt. Så A bestämmer också hur det lutar sig på något sätt här. Så ni ser att det lutar inte lika mycket. Här är det. Det går ner ännu fortare. Det är samma här också. Okej. Och den som jag vill att jag ska förklara till er. Det här är maximipunkt just nu. Så får vi en maximipunkt. Den som jag vill förklara till er nu är den här symmetrilinjen. Symmetrilinje, ordet symmetri betyder att den ska vara i mitten och delar den här i två likadana delar. Så om jag har den här punkten och den där punkten. Avståndet mellan 6 till att 0 till någonstans här är likadant från 0 till vänster av den. Då heter den symmetrilinje. Och symmetrilinje hittar ni hela tiden antingen den högsta punkten eller den minsta punkten. Just nu vi hittar minimipunkten där. Om vi har negativ så hittar vi maximipunkten i symmetrilinje. Det är jätteviktigt att ni måste kunna förstå den symmetrilinje. C, vad gör den? Det är vårt m i linjär funktion på något sätt. Det är vår konstant. Så om jag har C är 5, det betyder jag hittar när x är 0, då är det y är 5. Jag hittar dem där. Så jag kan ändra där. Men så ni ser att jag har fortfarande 5. Så det spelar ingen roll hur jag ändrar. Jag kan ändra det. Eller jag kan ändra så att det blir den
den ändrar inte sig. Men om jag ändrar den och sen går till negativ, så ser ni att den är negativ. Den följer. Så när x är 0, så är det c, m är lika med, e är lika med c. Då hittar vi bara i vertikal linje då. Vertikal axel heter det. Y-axel heter det också ibland. Många termer som jag kan, ibland kan inte mycket på svenska. Men på engelska kanske det är lättare för mig. Men nollställe då, vad är det? Om jag kan kanske ge lite här. Nollställe är hela tiden när y är noll. Så oftast vi har två nollställen här. Men ibland vi har bara en. Så dubbelrot heter det förut när vi läste andra graders ekvation. Eller ingen alls. Så när ni har ingen nollställe så kommer ni ihåg vad vi svarade förut. Då har vi ingen reella lösningar. Inga reella lösningar, sa vi förut. Då blir det komplexa lösningar. Så undergradsfunktioner kan vara två nollställe, en eller ingen. Jag repeterar minimipunkt och maximipunkt när den här som bestämmer. När a är lika med noll, då har vi minimipunkt. Är större än noll, då har vi minimipunkt som den här nu. Men om det är mindre än noll, då har vi maximipunkt. Okej, och naturligtvis för att lösa nollställe så använder vi PQ-formeln, faktorisering, nollproduktsmetoden som vi har gått igenom innan, eller roten ur-metoden. Det finns olika sätt ni kan använda. Så jag hoppas att ni har lärt lite grann. I min nästa video så går jag igenom hur många exempel som ni har här. Jag har bara ett exempel med många olika frågor. Så vi tittar väl i 13 och 32 senare i min nästa video.